Hej, mitt namn är Magnus Holmid. Jag jobbar som partner åt Microsoft inom området Project and Portfolio Management. Jag tänkte ge ett exempel idag på hur man kan sätta upp ett antal rapporter mot en Project Online-databas för att kunna göra statusrapportering och översiktsrapporter och annat. Framför er så ser ni ett exempel på en liten enkel portfölj med 7 stycken projekt. Och ni kan se längst ut i kanten här att några av dem är skapade med Microsoft Project. Några har issues, några har risker. Och något är en SharePoint-lista som vi har inkluderat i våran portfölj. Och det vi ofta vill göra med våra projekt, det är ju att vi på ett enkelt sätt när vi har samlat dem i våran projektöversikt, i vårat projektcenter, så vill vi ha en möjlighet att på ett enkelt sätt erbjuda projektledarna att statusrapportera och också att låta styrgrupper, projektkontor och andra att skapa översiktsrapporter utifrån ett statusperspektiv. Var står vi i projekten och var står vi i våra program och var står vi i våra portföljer? Jag tänkte att vi kan titta lite då på hur en projektledare kan gå in i sin projektplan och hålla den uppdaterad under tidsperioden mellan två statusrapporter. I den här statusrapporten, så vad vi har gjort är ju helt enkelt att vi har definierat ett antal nyckelbegrepp för varje projekt där vi tar reda på hur vill vi nu att respektive projekt ska tala om vilken status man har i projektet. I den här lösningen, Project Server Plus, så finns det ett antal standarduppsatta värden som man konfigurerar efter sin verksamhet. Och på det sättet så får vi då till en bra lösning där vi på ett enkelt sätt kan låta varje projekt rapportera sina aktiviteter och rapportera sin projektstatus, sin trendrapportering. Men också att på sin projektwebbplats rapportera ett antal olika risker och ärenden som vi kanske vill ha med oss i våran statusrapport. Och vi kan ju helt enkelt ta och titta på den sidan som heter projektstatus och se hur den hjälper oss att rapportera våran status i projektet på ett enkelt sätt. Här får vi nu upp en sida med några stycken av de vanliga fält som vi brukar samla ihop till en statusrapport. Vilket datum rapporterar vi? Vad är sammanfattning av statusen? Vad ska vi göra nästa period? Vi klickar på redigera som projektledare och kan då gå in i den här fliken och skriva ner den informationen vi har samlat på oss från den här perioden. Så vi rapporterar då till exempel per föregående fredag. Vi har en statussammanfattning. Och vi kanske då väljer att göra en kort sammanfattning. Och skriver lite allmänna kommentarer. Och vi kanske vill göra en grov beskrivning av vad våra risker är för våran organisation. Vi kanske vill skriva i vilka ändringar vi har gjort. Och vi har någon sorts idé om att vi har liksom någon sorts godkänd kostnad här. Vi har en prognostiserad kostnad på några pengar. Och vi har någon sorts status då som jag som projektledare kan sätta på projektet utifrån min känsla av hur det här projektet går då. Och i det här fallet så kanske jag säger att jag är försenad men kan åtgärda när det gäller den totala statusen. I kvaliteten säger jag inga kvalitetsavvikelser ännu. Och när det gäller risker och ärenden så säger vi att vi har signifikanta risker eller ärenden, det vill säga vi flaggar gult. Nu kan jag då som projektledare helt enkelt gå tillbaka, spara den här statusrapporten som jag har gjort vid det avseende den här fredagen. Och utifrån detta så kan jag nu då helt enkelt gå tillbaka till min övergripande bild
och se till att jag kan börja ta ut min statusrapport och titta på hur den ser ut ur ett projektperspektiv då. Och idén här, den är ju naturligtvis att vi ska kunna köra en bra statusrapportering. Och vi kanske måste rapportera fler saker. Till exempel att vi har nya risker, vi har nya ärenden. Jag har gjort lite som kockarna på TV, fuskat lite. Kommer tillbaka till hur man kan jobba med risker och ärenden i en annan demo. Och vad vi gör är helt enkelt att vi kan gå in då i den här statusrapporten. Vi går och gör ett urval och väljer vår rapport här ute. Det är projekt som vi vill göra rapporten på. Och längst ner verkställer och läser in informationen. Och nu kan ni ju då se hur vi börjar populera rapporten med den informationen som vi nyss visade att vi la in i systemet. Jag kan förstora upp den här lite grann med Ctrl plus så har ni lite större chans. Här kan ni se, här har vi våra statusrapporteringar. Vi har prognoskostnader och godkänd kostnad. Och vi kan naturligtvis också även jobba med tidplaner och avvikelser och alla sådana saker. Vi har också våran textbeskrivning som vi kan jobba med i våran plan på ett bra sätt. Och på det här sättet kan vi ju nu då på ett enkelt och snabbt sätt gå in och göra ett antal åtgärder. Till exempel skriva ut den. Eller vi kan exportera den. Och då kan vi exportera som PDF eller till Excel eller till Word, vad vi nu vill ha för format av vår statusrapport. Då detta bygger på en standard rapportmotor ifrån Microsoft som heter SQL Server Reporting Services. Så på det här sättet så kan vi genom att arbeta in vår information i vår portfölj, både som övergripande information, som risker och som ärenden, så kan vi samla ihop den här informationen till att på ett enkelt sätt automatisera vår statusrapportering och plocka ut den informationen som finns i planen på ett enkelt sätt. Så, ta en titt på hur ni vill jobba med statusrapportering för att hjälpa till att automatisera och digitalisera det. Och lycka till med era projekt!